Det kom lite folk in då. Sena bara. Hej vänner. Aeroplanes and Lullabies. Vad det är som ni kan få ett demo av om ni vill. Den låten på om ni är snälla. Köpa för 20 kronor förresten. De vill ta 20 kronor. Vi köper. Okej, nästa låt. Westbound Plane. Yeah.